Hallå hallå. Det var vi här igen. Veckans bilnyheter. Jag har en liten grej jag bara vill önska från alla er som kollar. Det är sjukt många som uppskattar det och verkar tycka att liksom det här är ett roligt projekt. Roligt projekt, roligt koncept. och att det kanske kan bli något bra liksom i framtiden. Men jag skulle vilja önska av er att ni skickar lite mer. Skriver lite mer om ni har någonting som ni vill ha med i veckans bilnyheter. Ni kan ha något företag som håller på att växa, som är liksom nystartat, som skulle passa i veckans bilnyheter. Ni kanske har något projekt som ni känner att det skulle passa i veckans bilnyheter. Eller så kanske ni vet någon eller känner någon som har någonting som kanske borde lyftas lite. Det här är ett perfekt tillfälle att få ett projekt att bli lite lyft och få lite fler och se projektet. Utan att jag behöver köra hem till någon. Så jag tror vi kan få det här till att bli mycket bättre och mycket större om alla ni som kollar engagerar er lite och hör av er lite. Har ni tips och råd och har någonting som ni vill få med så hör av er. För det hade varit skitkul om vi... Ja, det är tråkigt om bara jag ska behöva leta nyheterna. Utan det hade varit kul om ni också hör av er till mig med nyheter för att jag kan inte hitta allt. Jag känner inte alla och vet inte vad jag ska leta alltid, utan då blir det kanske nyheter som ni redan vet om, och det är inte jättekul. Jag försöker hålla det till lite nyheter som kanske inte alla vet, så jag hade uppskattat det. Och innan vi kör igång så vill jag bara visa, vi har fått Rides of Sweden merch, finns på Roadwear om ni vill ha. Som sagt, det finns både t-shirtar och det finns hoodies på roadwear.se. Det är bara att gå in och så trycker ni på märke eller brands och så kommer ni till Rides of Sweden. Och då finns det även lite bilder där när vi har hoodien på oss. Lite så. In där och stötta mig och supporta det jag gör. Lite pengar går till Roadwear och lite pengar går till mig. Så ni stöttar både Roadwear och mig om ni väljer att köpa en tröja där. Så gör det. Och så kanske vi kan se lite Rides of Sweden tröjor ute på träffarna i sommar. Det hade varit skitkul. Och så vill jag att ni håller koll nu, för att nu kommer jag lägga ut en liten serie. Eller jag vet inte hur många filmer det blir. Men vi kommer göra en rolig grej på min brukis-lupo inför Elmer. Vi kommer hålla det ganska enkelt, ganska simpelt. Men jag vill visa att man kan göra ganska mycket med ganska små enkla medel. Man behöver inte göra något jätteprojekt. Och man kan ändå liksom... ändra utseendet på en bil till med ganska enkla medel. Det krävs inte jättemycket. Har man lite idéer bara och har lite tanke och så här, så kan man få en riktigt cool bil med enkla medel. Så håll koll och spana in det bara. Vet ni vad? Nu kör vi igång veckans bilnyheter. Vi börjar med Piddes Porsche då. Pidde har vi haft med några gånger nu ju. Och vi har så jäkla långt ner till Skåne, så jag tänkte att det är perfekt att göra så här. Förra gången så hade vi med Pidde på länk. Han fick berätta och prata lite om hur det har gått med Porschen, och kittet hade kommit och bilen var ivägskickad på lack och så. Nu har han faktiskt skickat filmer till mig på hur det ser ut nu när den är lackad. Eller den står i båset och har precis blivit lackad när Pidde skickade filmerna. Spana in det, den kommer definitivt synas i alla fall. Riktigt grym blå färg. Riktigt sån här Porsche RS färg typ. Jag tror det kan bli riktigt coolt med de fälgarna också. Så det ska bli så jävla kul att spana in den här bilen på Elmia. Kom till X-hallen på Elmia och spana in Piddes Porsche. Det tycker jag definitivt att ni ska göra. In och följ DB-Pidde på Instagram. Nästa nyhet är ju... Ja, jag vet inte om man ska kalla det en nyhet. Men jag vill mest ha med och tacka Bilsport och Albinsson och Sjöberg för att vi har fått presspass på Elmia detta året också. Stort tack. Och sjukt snabba med att skicka ut det detta året. Nästan en månad innan Elmia. Det uppskattas enormt. För då har man lite mer tid att planera och förbereda och så här. Och man vågar planera lite mer också. Nej, så skitkul. Vi kommer vara på Elmia från onsdag till söndag detta året. Så vi kommer vara där massor med dagar. Vi kommer vara helt slutkörda efter det. Men vi börjar på onsdagen, åka dit och filma lite byggdagar. Jag har lite filmjobb som jag ska göra faktiskt också. Jag inhyr där 6-8 timmar där på onsdagen. Och sen på torsdagen så går vi runt och filmar byggdagarna precis som vanligt. Vad händer? Hur ser det ut dagen innan Elmia? Är folk stressade?
Jag ska springa runt och vara en sån här riktigt jobbig reporter när folk står och bygger det sista på montrarna. Folk kommer hata mig. Det brukar de göra på byggdagarna. Men det är kul att få med. De hatar inte mig. De bara tycker det är lite jobbigt precis så här dagen innan. Men det är precis det jag vill få fram. Jag vill få med hur stressade folk är och hur mycket jobb det har varit innan Elmia. För att folk lägger hela sina liv på det här. Så jag tycker det är viktigt att få med byggdagarna. Så vi kommer vara där onsdag till söndag. Ser ni oss så är det bara att grabba tag i oss och skrika på oss. Och ja, vad ni vill. Vill ni ta bilder och allt möjligt så är det bara att hojta. Vill ni ha tröjor levererade till Elmia så kan ni även skriva till mig så ska jag försöka se om jag kan lösa det. Och ja, vi löser det på något vis bara. Så bara hör av er. Men presspass på Elmia. Tackar vi för. Jag tror detta kommer bli en lite Elmia-update faktiskt. Det är mest Elmia-nyheter, men det är liksom det som händer i Bilsverige just nu. Allting kretsar runt Elmia just nu, så det blir ju så. Jag var faktiskt inne i David. David som bygger, vad heter han nu? Brickmaster. Tror jag han heter, va? På TikTok eller något sånt. Han som bygger Volvo V70 i Lego. Fas 2 i Lego. Alltså det är så sjukt bygge det där. Vi har fått bekräftat att han kommer stå på Elmia detta året också. Och vi kommer faktiskt ha med vårt namn. Eller Rides of Sweden kommer stå med på en Lego-bit i bilen. Hur kul är inte det då? Denise är också med faktiskt. Jag valde inte att ta med Henke. Men Rides of Sweden och Denise kommer stå med på bilen. Det var skitkult. Han hade en TikTok-live och då kunde man skriva in sina namn. Och så fick man en Lego-bit som sitter på en av dörrarna, på innerdörrarna. Han kommer bygga hela innerdörrarna med Lego så att det blir liksom en slät yta. Och där kommer det stå massa namn. Så det kommer bli jävligt kul faktiskt att sticka dit och filma och så försöka hitta sitt namn. För han kommer ha dörrarna öppna så att man kan se och leta efter sitt namn. Så det ska bli jävligt kul faktiskt. Har ni inte sett den här Lego fas 2 innan så tycker jag definitivt att ni ska springa förbi montern där. Och spana in det. Jag kan se om jag kan lägga till här nere vilken hall han kommer stå i. För att jag är lite osäker just för tillfället. Men spana in Davids fas 2 helt i Lego. Han har liksom allting funkar. Alla reglage, värmereglage, växelspak. You name it. Alltså, allting är fungerande och byggt i Lego. Det enda som inte är byggt i Lego det är väl i så fall hjulen och fälgarna. Liksom. Men nej, riktigt coolt. Spana in den om ni inte har gjort det. Någonting som vi faktiskt inte har haft med. För att jag vet att det är så många som frågar. Alltså det är så komiskt för att det är så många som tror att jag och Mogge vi är största ovännerna. Och därför så filmade jag och Mogge lite förra Elmia tror jag det var. Och även Elmia innan dess. Och visade att vi är absolut inte ovänner. Men folk verkar tro det och jag tror det blir i samband med att jag valde att lämna minikopen till GME-lackering. Ingen no hard feelings mellan mig och Mogge tack vare det utan ja, GME hörde av sig först och ville hjälpa mig med minin. Jag var inne i världens depression och orkade inte ta några beslut eller liksom höra av mig till någon överhuvudtaget. Så då blev det bara så att jag lämnade bilen till GME för att de räckte ut en hand och ville hjälpa mig. Inget mer än så. Så vi kan lägga ner den stridsyxan nu. Och sen anledningen varför jag inte har varit hos Mogge och filmat, dels är det avståndet. Jag har 3,5 timmar dit ungefär. Och dels är det för att Duel MTV sköter ju faktiskt det där nu. Så jag känner att jag behöver inte också vara där och filma och gräva och liksom det blir fel om två team eller två YouTubers gör liksom samma liknande material. Utan vill de köra sin grej så får de göra det. Dock, det var faktiskt jag som började lackskolan. Jag ville bara få med det lite. Det började jag och Mogge med 2017 tror jag. Men det är kul att någon körde vidare. Men det finns de gamla lackskolorna är faktiskt Rides of Sweden som drar igång. Men jag vill få med Mogges bil inför Elmia. För det har vi faktiskt inte lyft. Och jag tror den där kan ju vara rätt kul att kolla in. För att det är inte riktigt samma stuk som Mogge brukar göra. Mogges bilar brukar skrika rätt mycket att det är ombyggt. Brukar vara rätt så showiga lackor och så här. Nu har han valt att bygga på en Sirocco. Den är breddad. Men man kan knappt se det om man inte vet liksom hur en original Sirocco ser ut. Utan den är väldigt diskret breddad. Han har valt att följa liksom originalformerna och bara ja, svulla upp den
som Mogge säger, en svullen Sirocco. Och jag tycker det är skitsnyggt. Alltså det är så svårt att se på film. Jag tror man kommer liksom se det mer när man ser den i verkligheten och verkligen uppskatta liksom bredden på det. Jag tror det kommer att se riktigt maxat ut. Jag gillar sådana bygge som inte skriker att de är ombyggda, utan det är väldigt mycket jobb, men man ser inte det. Jag uppskattar sådana bygge. Och sen så har han valt att göra en mattsvart, mattgrå lack med matta inslag av faktiskt candy röd och vitt och ja, det ser coolt ut. Och sen så kommer han självklart ha ljud, och han har luftfjädring och någonting som vi inte har fått se ännu, som han inte vill avslöja ännu, det är faktiskt fälgarna. Så det kommer väl vara en liten överraskning att se vad det är för fälgar. Vad tror ni att det kommer vara för fälgar? Det enda jag vet och det enda man kan se i Duels senaste film från Siroccon, det är att det är kromfälgar i alla fall. Sen vet jag inte, han kan komma och lacka dem. Men just där och då, där de sitter, då är de kromade i alla fall. Jag har inte mer göttigt material än så att ge er. Jag har inte varit någon grävande journalist där och försökt ta reda på någonting. Utan jag tänker att Mogge ska få ha det som sin överraskning. Jag skulle tippa på... Nu vet jag inte, för att det är knepigt det där. Jag vet att Mogge han är sponsrad av ABS Wheels och har varit ett tag. Men jag tycker inte att det ser ut som ABS-fälgar. Nu är det ju skitsvårt att se på de små millisekunderna som man ser fälgarna. Men det ser ut som att det är custombyggda fälgar. Alltså egenbyggda, egendesignade fälgar. Jag tror det. Det känns som att det är VR specialfälgar. Alltså Vigart Racing fälgar som kanske har fräst fram och fixat fram ett par specialfälgar. Jag vet inte, vad tror ni? Jag tippar nog ändå på VR-fälgar alltså. Jag tror det. Det hade varit kul att se i alla fall. Vi får se på Elmia. Spana in Mogges Sirocco på Elmia. Den kommer stå i BRLs monter. Är jag ganska säker på. Den brukar stå där. Så spana in den. Jag tror den kommer se riktigt fet ut i verkligheten. Och så lägger vi ner stridsyxan nu. Ni som tror att jag och Mogge har någon sån beef på gång. Det finns inget sånt. Sen har vi en ny förmåga. Nej, han är nog inte en ny förmåga, men han är väl ny för mig i alla fall. Anders Granström har byggt en PV-pickup helt i plåt. Breddad och byggt på ett rörramschassi. Alltså jag har faktiskt följt det där bygget lite på Facebook och har sett lite stegvis då och då vad som händer. Det ser så jävla maxat ut. Och sen så har han lyckats lura både mig och flera andra, tror jag. Han kör drivlinan, kommer vara en T5, en fabriksny Volvo T5 från en S60R. Men när man kollar bak på flaket så tror jag han har lurat både mig och många andra, för att det går liksom, man ser det går tjocka rör och grejer. Och sen så har han byggt precis så att det ser nästan ut som en halv, hur fan ska jag förklara, en halv Hellcat-kompressor som är liksom uppbyggd och täckkåpor och grejer. Så om man inte vet om det så tror man nog att det sitter en motor bak också. För att det var det jag trodde från början. Jag trodde det var bakmonterad motor på den. Sen började jag läsa och forska lite. Så bara, men vänta nu. Det är ju för fan ingen motor där bak. Det som sitter där bak, det är intercooler och kylsystem och lite el och lite sådana grejer. Men så har han byggt in det. Jag tror han har byggt in det för att han vill att det ska se ut som en motor. I så fall har han lyckats jävligt bra, för att jag tror det kan förvirra många som står och kollar på bilen. Och det sånt är skitkul. När man står och bara, vänta nu, men vad fan, där är ju inte, det fattas ju grejer. Är det verkligen en motor? Jag tror många kommer stå så och bara liksom, hur är det här egentligen? Men det är ingen motor bak. Nu avslöjar jag det. Nej, men det är ingen motor bak. Det är en intercooler som är inbyggd med olika specialfrästa täckkåpor och grejer. Och det är därför det går även tryckrör och grejer där bak. Så riktigt coolt bygge. Alltså, ja, tänk allt jobb som ligger bakom den. Den ska vi också ta och spana in på Elmia. Jag ska försöka göra något reportage där. Och liksom få med så mycket som möjligt. Och så ska vi fråga han också om han har tänkt att det ska se ut som att det sitter en motor bak. Eller har det bara blivit så? Det ska vi fråga. Spana in Anders Volvo Duett pickup. Riktigt coolt. Ja, det där ska bli kul att se. Vi fortsätter med nya förmågor. En ny förmåga som inte jag har hört talas om innan. Fredrik Forsberg. Han ska också ha en bil som kommer stå på Elmia. En Golf MK1 som är totalt helt renoverad.
Och han kommer köra en Porsche Cayenne-motor i den. Skitcoolt. Och så har han liksom byggt och fräst ut och mallat upp så att det ser ut som att motorn ska sitta vinklar. Att det ska vara en, inte en rakställd utan en tvärställd motor. Det ska bli jävligt kul att se den där. Och luftfjädring har han. Och specialsydd inredning. Och nej, det ska bli riktigt häftigt att se den. Jag tror den kommer vara... Den kommer nog många kommer nog fastna på den tror jag. För att den kommer vara jävligt klint byggd. Det kommer se ut som att det är lite fabriksbygge eller så här, lite prototyp skulle jag väl säga. Och så clean bay också, alltså shave bay. Inga slangar, inga kablar, ingenting sånt i motorutrymmet. Utan allting är liksom dolt bakom innerskärmar och grejer. Så det ska bli riktigt kul att se den också. Den ser jag fram emot. Jag älskar Golf MK1, alltså det är grymma bilar. Riktigt coola kan de bli. Och så en Porsche VR6-motor i det liksom. Aj. Den måste ni spana in. Jag försöker lämna fler och fler sådana här tips till er. Vad ni inte ska missa på Elmia. Men jag vill ju såklart att ni också hör av er till mig. Vad jag inte får missa. För att det finns garanterat massor fler sådana här Elmia-bilar. Som jag inte har en aning om. Som kommer stå på Elmia. Så det är därför jag vill att ni skriver lite mer och hör av er lite mer och ger mig lite tips på vad jag ska ha med i veckans bilnyheter. För att veckans bilnyheter är någonting jag verkligen vill ta vidare. Jag tror det kan bli hur bra som helst. Jag vill att vi tillsammans ska liksom göra detta ett steg bättre hela tiden. Och jag har precis bara börjat så det finns massa utvecklingsmöjligheter. Så hjälp mig och kommentera och hjälp mig att ge lite tips och råd vad jag ska ha med. Så tar jag med det. Nu har vi två nyheter kvar i veckans bilnyheter. Och det, jag tänker vi drar med Adam också. Det är också en sån grej som jag egentligen inte vill ha med. För att Adam är så stor på YouTube. Han syns redan överallt. Han marknadsför sig själv. Alla vet vem Adam är. Men jag vill ändå få med det här ändå. Adam håller på att bygga på sin R33 Skyline. Den är inne på lack nu har vi sett. Vi har sett vilka fälgar han kommer att köra. Han har fått in en röd bur, en halvbur. Men det vi inte riktigt vet, tror jag inte i alla fall, för i så fall har jag missat det. Det vi inte riktigt vet är, det enda vi vet är att han kommer att köra en Volvo-motor. Men jag tror inte han har sagt vilken Volvo-motor han kommer att köra. Så det vet vi inte. Och det kommer bli lite spännande att se. Tror ni att han kommer liksom få allting till att lira innan Elmia? Kommer han att bänkat den? Kommer han ha några effektpapper på vad den ger? Kommer han kunna starta upp den? Kommer allting vara färdigt? Vad tror ni? Det ska bli kul att se för att det är ganska ont om tid nu. Sen vet jag ju om att Adam han har lyckats med under och innan. Liksom. Så jag har ingen tvekan på att han kommer klara det. Jag tror den kommer stå färdig. Men det ska ändå bli kul att se vilken Volvo-motor han kommer köra. Så ja, vi får väl hålla lite span på det, tänker jag. Kanske att vi hinner... nu fick jag idéer här. De här idéerna kommer nu, hörni. Det är så här det funkar med att ha en ADHD-hjärna. Vi ska faktiskt upp till Dalarna denna veckan. Bland annat besöka Järrud. Och då kör vi faktiskt förbi Västerås. Nej, jag ska spåna vidare på det här. Ni får hålla koll på kanalen så missar ni inte någonting. Sista nyheten då. Nästa bilinfluencer. Eller vad man nu ska kalla det. SVKs multipla är färdigfolierad. Det blir inte Maguire som jag trodde. Det blir faktiskt inte det. Utan det blir SVKs grillkväll. Och så blir det en pace car. Alltså en sån här. Vad heter det? Ja, en pace car. Vad kallar man det på svenska? Han har ju faktiskt inte skrivit pace car. Han har ju skrivit safety car. Men visst fan säger man en pace car. Säger man inte det? Jag låter det vara osagt. Men en sån här som kör och leder bilarna innan de drar iväg när man kör lite racing. Den är ju skitcool. Dock så hade han ju... Han säger ju det i senaste filmen. Att han hade idéer på att köra fake taxi-tema. Det hade ju varit stencoolt ju. Det tycker jag nästan han skulle gjort. Men ja, det kan ju bli massa frågetecken med det. Men jag tänker att Linus han är ju lite sån där. Han gillar ju när det blir lite frågetecken och när folk stör sig lite och onar lite. Ja, vi får väl se. Tror ni att han kommer behålla den här safety car loggan eller liveryn? Eller kommer han ändra? Vad tror ni? Jag tycker i alla fall den är skitcool i gult. Riktigt stenhård är den.
Jag älskar den bilen faktiskt. Jag trodde aldrig jag skulle säga att jag älskar multipla, men nej, den är fet och då har jag inte ens sett den i verkligheten. Men jag uppskattar sådana där byggen när man tar bara en konstig bil och så bara gör man något roligt med det. Det sånt är skitkul. Och vem vet, vi kan få se något mer konstigt på denna kanalen i mina ägo. Vi får väl se. Ni får fortsätta följa kanalen så missar ni inte någonting. Vet ni vad? Tack så mycket för att ni har kollat idag. Jag hoppas ni uppskattade det här och gillade denna film. Det kanske inte blir en riktigt lika lång film denna gången. Men jag tycker ändå vi fick med mycket och ni har fått lite tips på vad ni inte får missa på Elmia. Men jag vill som sagt att ni hjälper mig också att lämna in lite så här, lite nyheter till veckans bilnyheter. För att det här är någonting jag kommer fortsätta med. Och för att jag ska kunna fortsätta med det så måste ni vara lite delaktiga. Då måste ni vara med och kolla på filmerna, ni måste vara med och kommentera och ni måste lämna in lite tips till mig. Så här, har ni hört någonting göttigt? Någon nyhet? Eller har ni hört något rykte på byn som ni tycker att jag ska ha med? Så kanske jag kan dra med det. Lite sådana grejer. Lite ryktesväg och lite så här, lite sånt hemlighetsmakeri. Utan att jag avslöjar för mycket, men liksom... Ni förstår hur jag tänker. Som sagt, var med och skicka in lite nyheter så att vi kan fortsätta få veckans bilnyheter framåt. För att vi kan inte bara haka upp oss på Elmia. Elmia är bara en gång om året, vet ni. Sen blir det svårt. Så nej, men skicka in tips till veckans bilnyheter så ses vi i kommande film. Jag tror det faktiskt blir en film hos Järryd om jag får gissa det. Så följ kanalen så missar ni inte projektet på min Lipo. Hur kommer den se ut innan Elmia? Det kommer vi lägga ut. Vi kommer vara hos Järryd. Vi kommer vara uppe hos Dennis Hyek uppe i Rättvik. Jag ska inte nämna allting. Men om ni följer kanalen så kommer ni inte missa det i alla fall. Det finns massa nya grejer som är på väg ut på kanalen. Så håll er uppdaterade. Lägg gärna en prenumeration så är ni jätteschyssta. Och dela gärna mina filmer så att jag kan fortsätta med det här. För det här är faktiskt det jag gör på heltid nu. Detta och leksaksbilar säljer jag på heltid också. Det är det jag gör. Det är det jag lever på. Och... hade jag kunnat få ännu fler visningar på YouTube så hade jag uppskattat det jättemycket. För det hade inneburit att vi hade kunnat göra ännu mer galna, konstiga grejer på kanalen. För alla pengar som jag får in från YouTube, de kommer hela tiden återinvesteras i att liksom göra nytt material på kanalen. Nya konstiga grejer, nya projekt, alltså you name it. Jag kommer inte ta de där pengarna i egen ficka, de kommer hela tiden återinvesteras i kanalen. Pengarna som kommer in från min leksaksbilsförsäljning, det är de pengarna som jag lever på. Men pengarna från YouTube, de kommer jag alltid återinvestera i nya konstiga grejer. Så snälla hjälp mig med att få lite fler visningar och sprid kanalen, sprid filmerna. Så ses vi i nästa film. Järryd då tror jag. Ha det gött eller? Ha det gött eller? Som vi själva är också som människor. Mm, man ska bygga en bil som speglar sig själv. Ja, men så får du faktiskt. Gå.